varit med om att vakna upp en måndag. Tatte på skam, tänkt ännu en sån dag. Det gjorde jag igår, jag klev upp mitt i en depp. Utan kärlek och pengar med en hängande läpp gick jag ut. Men vet ni vad som hände? Tror det eller ej, det var då som allting vände. Där ute i regn, bland fotavtrycken, fann jag 10 000 lappare och 7-8 stycken. Jag tog dem, tänkte alltid en tröst. Just som jag fick höra en klingande röst som sa daily home. Jag vände mig hastigt och där stod hon. Visst är det fantastiskt. Jag fick en kyss, sen tog vi ett plan och hamnade någonstans rätt så långt ifrån den här stan. Vid en öppen eld och där vi låga så kom den oundvikliga frågan. Hur är det möjligt? Man frågar sig gång. Det var samma sak för mig, jag var nere på botten. Som om nästa steg skulle vara schabotten. Men jag måste med ur sängen, trött och svart. För att ändå konfronteras med ännu en dag. Och utan förväntningar så stod jag och hängde. Och döm av min förvåning när det plötsligt ringde från min telefon. Vem kan det vara som vill prata med mig? Jag tog lugn och svarade, någon sa hej, hej, minns du mig? För ett tag sen så gav det mig numret till dig. Jag sken upp som en sol, för jag visste vem det var. Hon som fanns i mina tankar, natt som dag. Hon sa jag älskar dig, men jag var inte sen om med dig. Att det hela hade vänt från sorg till glädje. Det skedde så fort, det var nästan löjligt. Tumma på sig själv, hur är det möjligt?